Dags för demo. Jag tänkte att vi skulle ta och göra som så att vi tar och installerar en webbserver och ger den stöd för POP och så vidare. Ska vi se hur det går till liksom bakom ytan när man gör det där. Så jag använder i det här fallet en Linux-maskin. Det är min dator. Jag har Debian på den. Det är ganska oviktigt. Och det jag vill göra är att installera helt enkelt Apache på den här maskinen så att det blir en webbserver av det. Som vi ser just nu så surfar vi till min lokala dator 127.0.1 och jag kan inte komma någonstans på nätet. 127.0.1, det är ju som bekant adressen, den här IP-adressen som min lokala dator använder sig av. Alla datorer har den här IP-adressen oavsett om de är kopplade till ett nätverk eller inte. Jag kan inte surfa till den här datorn därför att den helt enkelt inte finns, men jag tänkte vi skulle råda bot på det där. Man kan göra alla de här sakerna som vi kommer att göra naturligtvis i gränssnitt som är grafiska och så vidare. Men jag gillar att köra saker och ting i terminalfönstret. Det blir så effektivt på något sätt så jag gör det i terminalfönstret. Så, jag är nu en vanlig användare som heter Krille och det första jag vill göra är att se till att jag blir en rotanvändare. Så som rotanvändare så tar jag och börjar att uppdatera min dator. Jag ser att det finns lite saker att göra. Så jag tar och tar bort lite saker som gör att jag är helt på banan från början. Kör mitt lilla uppdateringsskript och ser att det inte finns någonting att göra. Nu är jag klar. Nu är maskinen uppdaterad och sådär. Det är alltid bra att se till att uppdatera sin maskin före man installerar till exempel webbservrar eller något annat. Det finns stora möjligheter att ställa till det annars. Jag kan se om jag har någon webbserver eller liknande installerad genom att använda NetStat som visar upp vad det är för processer som körs. Om vi ser här så använder jag NTP, så jag använder Network Time Protocol, men jag använder inget annat än de här tjänsterna som ligger listade här. Det vill säga jag har ingen webbserver installerad på den här maskinen. Det tänkte jag vi skulle göra nu. Jag använder ju som bekant Debian för det här. Jag ska inte skriva Debian. Jag använder Debian och Debian har en pakethanterare som heter apt. Apt install och så kan jag installera precis vad jag vill. Jag skriver apt install Apache och den visar upp att den vill dessutom installera Apache Bin, Apache Data, Apache Utils och lite annat. Så det får den mycket väl göra. Så jag trycker på Enter och senaste versionen av Apache laddas hem och packas upp och lägger sig på min dator. Om vi nu tar och använder vårt NetStat för att titta på vad som körs för tillfället på datorn, så ser vi att webbservern Apache inte körs. Jo, det gör den visst det. Där har vi den. HTTP betyder att webbservern Apache körs på den här maskinen. Så nu är Apache igång. Det är bra. Vi kan göra som så att vi tar och tar webbläsaren och surfar tillbaka till den här sidan och vi ser att nu är Apache 2 Debian Default Page laddad. Så nu vet vi att vi faktiskt har en webbserver installerad. Men det var ju kanske inte riktigt det här jag tänkte mig att vi skulle ha när vi hade en webbserver. Jag vill greja lite till med den här. Jag vet om att om vi tittar i filstrukturen här så finns det i katalogen Etsy Apache 2 massa saker som har med Apache att göra. Jag vet dessutom om att det finns en katalog som heter var.www.html och i den katalogen så ligger alla webbfiler. Men det där vill jag ändra på. Jag vill skapa mig en egen webbrot där jag kan lägga saker.
Jag gör som så att jag tar och skapar katalogen webbrot. Ursäkta mig. Ta bort katalogen webbrot. Så där, mitt gamla test låg kvar här. Jag tar och skapar mig katalogen webbrot på det där sättet. Och nu har vi då gjort en katalog webbrot här. Vi tar oss till den här katalogen där vi har alla webbserverfilerna. Etsy Apache 2 heter den. Om vi tittar på den katalogen så finns här en konfigurationsfil för själva webbservern. Det finns en katalog som heter conf available och mods available och sites available. I de här katalogerna lägger man konfigurationer som finns tillgängliga, moduler som finns tillgängliga och sajter som finns tillgängliga. Jag tänkte vi skulle ta och titta på den här Apache-konfigurationen, därför att nu har vi ju skapat en katalog webbrot, och i den här katalogen webbrot där vill jag placera min sajt, och senare så kommer det bli flera sajter. Så vi tar och editerar den här filen Apache 2 ett ögonblick. I den här filen apache2.conf så ser jag alla saker som har med webbserverns konfiguration att göra. Här ser vi till exempel att katalogen var.www har de här rättigheterna ur webbserverns synvinkel. Och det jag ville göra, det var ju att lägga till min nya katalog som jag har döpt till webbrot. Så vi tar och lånar lite här och tar helt enkelt och säger att för webbrotskatalogen så ska man kunna använda indexar, och vi ska använda oss av follow symlinks. Det vill säga om man trycker på en länk så kan man följa med. Och vi behöver inte fundera på vad allow override och require all granted betyder för någonting. Men vi kan nöja oss med i alla fall att vi har nu lagt till en sektion för webbrotkatalogen som vi har precis skapat. Om vi tar och tittar på vilka sajter som finns tillgängliga. Vi tar oss till katalogen Sites Available. Och så tittar vi på vad som finns för tillgängligt där. Här är de sajterna som finns tillgängliga. Det finns en sajt som heter 000 default och det finns en som heter defaultssl.com. Jag tänkte vi skulle ta och göra oss den här webbrot-sajten. Så det vi gör är att vi tar helt enkelt och skapar en konfigurationsfil som vi kallar för webbrot.conf. Men eftersom det är tråkigt att skriva saker så tar vi väl och kopierar istället. Så jag kopierar den här vanliga konfigurationsfilen och sen så tar vi och editerar den. I den här så finns det massa saker som vi inte behöver. Utan att fundera så mycket så kan vi ta bort allting som har kommentarstecken framför sig, och så tar vi och utgår ifrån det där istället. Så där. Tog inte jag bort lite för mycket där? Server name tar vi och låter vara kvar. Och där. Det där låter ju vara kvar, och det här är ju min webbrot. Så den här webbroten som vi har skapat, den har ju en dokumentrot som är helt enkelt webbrot. Det är där vi hittar alla filer. Alla filer som har med webb att göra vill jag placera i den här webbrotskatalogen. Så vi tar och fixar till det där. Nu känner jag på mig att den här är ganska bra faktiskt. Så vi har en dokumentrot som är webbrot. Jättebra. Så nu har vi lagt till att vi har en sån webbrot och så vidare. Men jag tycker nog att i den här filen webbrot, som för tillfället inte innehåller så hemskt mycket filer. Den är helt tom till och med. Vi behöver fylla den här med lite webbinformation. Jag har förberett lite grann. Jag har gjort någonting som kallas för
lite HTML-filer. Så här har vi en testfil för PHP och jag har en testfil för HTML med tillhörande stilmall. Så nu har vi lite information i vår fil här. Om vi nu tar för skojs skull, jag vet att det här inte kommer att fungera, men om vi reloadar våran sida så får vi upp den gamla sidan. Anledningen till detta är ju helt enkelt att om vi frågar Apache vad det är för sajter som finns. Det finns ett kommando som heter A2 Query. Vi kan skriva minus S för att få upp de sajterna som finns. Och här ser vi att sajten som är aktiv just nu, det är ju den här gamla 000 default. Vi vill ju ha våran webbrot istället, den andra konfigurationsfilen som vi skapade. Så det kan vi göra genom att säga A2 this site. Det betyder alltså Apache 2 disable site. Och vi disablar sajten 000 default. Därefter så vill vi enabla en site. Och det vi gör då är att skriva A2EN site, A2 enable site. Och den sajten vi vill enabla är ju våran webbrot. Efter det där är färdigt så får vi starta om våran webbserver. Och det gör vi genom att skriva system control reload Apache 2. Så nu har vi startat om våran webbserver. Observera att vi aldrig behöver starta om datorn. Man startar i princip aldrig om en Linux-baserad dator. Vi startar om tjänsten istället som vi vill ändra på. Om vi nu tar och tittar på A2 Query minus S som vi frågar webbservern vad är det för sajt som vi för tillfället använder av. Då säger den att sajten som vi använder oss av just nu heter webbrot. Om vi nu surfar till sidan och kör en reload. Så ser vi att localhost nu går till den här katalogen där de filerna ligger. Och det var ju de filerna som vi precis kopierade in i vår webbrotskatalog. Och det är jättebra. Nu vet vi att webbservern använder inte den här gamla www-katalogen. Utan den använder verkligen den här nya webbrotskatalogen som vi skapade. Vi kan titta på filen test. Page till exempel och se att saker och ting kommer fram alldeles strålande i den där. Det här verkar fungera. Men låt oss säga att vi vill titta på en POP-fil i den här. Vad händer då? Jo, vi får upp texten. Det här är ju koden som jag har skrivit i min POP-fil. Det var inte det jag ville ha upp. Jag skulle till och med kunna göra som så att jag i min webbrot. Om jag tar och tittar, om jag skapar mig en fil av, vi tar och skapar oss en helt vanlig textfil och skriver i den här tiden testfilen helt vanlig textfil, tyvärr. Om vi nu tittar vad vi har för fil så har vi även en textfil och om vi hoppar till webbläsaren och tittar vad som finns så ser vi att vi har en textfil. Precis samma sak händer ju med textfilen som med POP-filen och detta är på grund av att vi har inte stöd för POP. Vi kan fråga webbservern vad den har stöd för. A2 query som vanligt för att fråga webbservern någonting. Och vi skriver A2 query minus M. M står för modules. Här ser vi alla moduler som är inladdade till Apache. Apache query minus M frågar om vilka moduler som finns inladdade. Här finns ingen modul som hanterar det här med POP. Så om vi vill kunna använda POP på den här datorn så får vi helt enkelt, hör och häpna, installera det. Vi skriver apt-install POP. Kan göra det. Kan rensa skärmen också. Och skriver apt-install POP. Sådär. Den säger att den förutom POP vill installera POP 7, POP Common och kanske framförallt
libapachmod.pop. Det är den som ger mig bryggan, för som vi kommer ihåg så är ju Apache en väldigt modulariserad webbserver om den ska kunna göra något annat än att leverera vanliga HTML-sidor, så behöver vi en modul som hanterar det där. Om vi vill använda till exempel POP så kan inte Apache hantera POP. POP kan hantera POP, så därför behöver vi installera POP för att kunna hantera det där, och vi behöver installera den här bryggan mellan Apache och POP, och den här bryggan kallar vi för libapachmod.pop. Det är den modulen som gör att jag kan prata mellan webbservern och POP-modulen helt enkelt. Om vi återigen nu tar och frågar webbservern, vad har du för moduler inladdade? Apache 2 Query minus M för att få reda på modulerna. Då ser vi att vi har nu en modul som heter POP 7. Och det är mycket bra. Om vi nu tar och tittar på våran sida poptest.pop, så ser vi att vi får inte ut texten, utan vi får ut den POP-sidan som har blivit genererad här. Den här som jag har skrivit, jag kan visa vad jag har skrivit förresten. Här har vi HTML-sidan och stilmallen som jag använder, och här har vi filen POP-test som helt enkelt kör en funktion som heter POP-info. POP-info-funktionen, size upp texten lite, POP-info-funktionen raddar upp massvis med information om systemet som kör det här. Vi ser till exempel att jag kör Linux Debian, kärnan 4.14. Vi kan se att jag använder mig av Apache 2.0 handler för det här. Vi ser även tiden som är just nu ungefär. Nej, det är det inte alls. Klockan går fel. Det är inte den 5 januari idag. Vidare så ser jag här alla konfigurationsfiler, och nere den här så kan jag se precis massvis med information om vad det är det här systemet som jag sitter på för tillfället är för något. Jag ser till exempel här att dokumentroten är /webbrot, vilket är den filen, eller förlåt, den katalogen som vi skapade. Så nu har vi helt enkelt stöd för POP i våran webbserver, och det är ju ganska bra. Jag tänkte att jag skulle ta och visa även hur vi kan göra för att hantera många sajter. Ibland så är det ju en sajt man vill ha, och ibland så är det många sajter man vill ha. Jag tänker mig som så att i den här katalogen webbrot så vill jag ha flera stycken olika webbrötter. Jag vill hantera sajten för anna.se, bertil.se, katrin.se och david.se. De fyra sajterna vill jag kunna hantera på den här webbservern. Nu är det ju som så att jag har inte riktigt köpt de här adresserna, i alla fall inte för det här demot. Så vi får göra det näst bästa, det vill säga fuska. Det finns ett sätt, nämligen att vi kan lura så att säga datorn på det här. Det finns en fil som heter, jag kan hoppa ut igen och visa. Det finns en fil som heter etc hosts, och den här filen är en del av DNS-systemet. Varje gång som vi frågar DNS-systemet om att få ett IP-namn översatt till en IP-adress, det vill säga att få till exempel anna.se översatt till en viss IP-adress, så frågar vi först och främst vår lokala fil, och om inte det här DNS-namnet finns i den lokala filen så går vi och frågar en annan server. Vi frågar en DNS-server som svarar på frågor som har med IP-adresser och IP-namn att göra. I den här filen så har jag skrivit in att anna.se finns på adressen 127.0.1, bertil.se finns på adressen 127.0.1, katrin.se och david.se, localhost och Debian likadant. Så om jag frågar någonting om de här adresserna så frågar jag, jag går aldrig ut på internet. Jag får reda på att till exempel katrin.se finns på adressen 127.0.1, det vill säga på min lokala dator. Jag kan testa det där genom att skriva ping exempelvis
david.se och jag får svar, och svaret jag får är ifrån 127.001, det vill säga min lokala dator. Nu ser vi att svaret kommer från anna.se, vilket är precis samma sak som david.se. Anna.se, david.se, katrin.se och bertil.se är ju alla samma datorer. Så den är lite osäker på vilket namn den ska använda i det här när den skriver ut svaret på skärmen. Så farligare än så är det inte. Men i alla fall, jag ser att alla de här fyra .se-adresserna faktiskt går till min lokala dator. Nu kan jag leka lite. Jag kan göra mig katalogerna anna.se, bertil.se, katrin.se och david.se. Här har vi de fyra filerna. Jag kan nu kopiera in mina filer, de här filerna jag gjorde, genom att säga cp, pop-test, style, test och textfil. Jag kopierar dem till anna.se. Jag kopierar dem också till bertil.se, till katrin.se och till david.se. Därefter så kan jag ta bort de här fyra filerna jag hade som test. Och där. Om vi nu tittar vad vi har, så har vi i webroot-katalogen har vi filerna, eller katalogerna, anna.se, bertil.se och så vidare. Om vi tittar till exempel i katalogen katrin.se, så ser jag att där ligger mina filer. Nu har vi gjort den ena steget för att kunna ha flera sajter på den här. Jag tänkte det är dags för den andra att komma live nu, så att säga. Vi vill ändra i webbläsaren så att vi vill ändra i våran webbrotskonf och berätta att det faktiskt finns fler sajter än bara webbroten. Så vi tar väl och tittar i våran webbrot. Här har vi den här server name, och i det här fallet så vill jag sätta server name till exempel anna.se och så vidare. Jag tar och gör som så att jag tar och kopierar här lite grann. Så där slår vi på radnumrering med set number, och så kör vi att vi kopierar raden 1 till 7, kopierar vi till rad 8. Skrev jag något fel? Jag tror jag skrev något fel. Vi börjar om. Slå på radnumrering. Kolon 1, 7, CO, 8. Vi kopierar rad 1 till 7 och pastar in det efter rad nummer 8. Och det där blir jättebra. Vi har fyra sajter. Så vi kopierar rad 1 till rad 15. Och pastar in det på rad nummer 16. Vi sätter kommatecken. Rad 1 till 15 och kopierar det till rad nummer 16. Här har vi nu fyra stycken sajter. Jag kallar den första sajten för anna.se. Och anna.se finns under webbroten och kallas för anna.se. För att vara riktigt petig så kan vi skriva att de här loggfilerna som skapas, att loggfilerna landar på, med bättre filnamn, så kan jag då efteråt se lite tydligare om det är någonting som går fel eller sådär. Så kan jag tydligare se vilken sajt som gick fel helt enkelt. Så jag döper
Även om de här, för de här två raderna som är på här, det är helt enkelt loggfilerna som skapas. Och loggfiler är bra att hålla koll på, så därför tar jag och separerar upp så att varje sajt inte bara har sin egen webbrot, utan att jag även kan se vilken av sajterna som eventuellt inte är på bra humör för tillfället. Pratar och skriver samtidigt bara för att det ska gå bra det här. Documentroot på den sista är david.se. Jättebra idé att stava rätt i konfigurationsfiler. Jag kan verkligen rekommendera det. Så där. Tar och sparar det där också. Nu ser vi här att jag har en virtuell host. För det vi använder oss av här är ju helt enkelt virtuella hostar. Vi ger dem olika virtuella namn helt enkelt. Den lyssnar på port nummer 80 som är den vanliga webbporten. Vi har en server som heter anna.se. Serveradmin är en mailadress till den som har hand om servern. Och anna.se har sin root under webroot/anna.se. Error-loggar och access-loggar hittar vi i anna-error eller anna-access. Samma sak, samma visa gäller för bertil.se, katrin.se och david.se. Så där, vi hoppar ur det där och det har väl blivit dags att köra en omstart av Apache-servern som vi gör med System Control Reload Apache. Vi hoppar tillbaka till våran sida och surfar till anna.se. Och vi kommer till en katalog här. Jättefint. Jag glömde faktiskt att göra en grej förut. Vi hoppar tillbaka till webbroten och editerar lite grann så att vi verkligen ser att vi är på rätt sida. Istället för test page så skriver vi test page Anna och så vidare. Och så gör vi dem. Det är för de övriga också. Test page för Bertil. Vi ska titta på Katrins test, inte textfilen, testfil menar jag. Katrin var det vi var på, hur många y är det i Katrin? Och slutligen david.se testfil och där tar vi på Davids testfil och skriver testpage David. Så vi håller koll på dem där. Nu kan vi ta och hoppa tillbaka till våran webbsida och titta på anna.se och test.html. Här ser vi att det är testsidan för Anna. Om vi surfar till bertil.se så ser vi att det är testsidan för Bertil. Samma sak borde gälla för katrin.se och slutligen även för david.se. Så på det här sättet så har vi då fixat 4 stycken sajter med 4 stycken webbrötter. Och om vi tittar vad som finns i webbroten för david.se så kan vi här även titta på POP-filen. Vi installerade ju POP. Och gav POP stödet att kunna hantera naturligtvis hela sajten. Om vi går ner i den här filen så ser vi att vi är på hostnamet david.se. Om vi scrollar vidare så ser vi att webbroten vi befinner oss på för tillfället är, det kanske är litet här, sizear upp den aning, eller flera aningar.
dokumentroten som vi är på är webbrot/david.se. Så på det sättet så kan vi då se att vi faktiskt är i Davids webbrot. Så på det där sättet så kan vi göra i ett Linux-baserat system för att installera webbservern Apache och stöd för POP med det hela. Och det var ungefär det som jag ville demonstrera idag. Allting gör vi via kommandotolken, så inga klickar i onödan här inte. Det var det jag ville visa. Tack för mig.